Ta tag då också. Välj dina grepp, Sebbe. Ta tag. Där ja, ta tag. Bryt. Bryt greppet, bryt. Ta tag i en arm, armbrag. Kontrollera nu. Var med och sen skjut. Boom. Ja, kom igen. Nu var vi igen. Ingenting. Bra. Ryggen. Fortsätt. Bra, tryck på. Bra. Börja med fötterna, jobba. Bra. Så igen, fast fortsätt fram. Bra. Kuppar ordentligt gard. Nice. Upp i ryggen, Sebbe. Upp i ryggen. Tryck han i magen. Håll kvar din gard, Filip. Lugnt. Vackra. Tryck han i höften. Börja från höften. Rak i ryggen. Det bestämmer över armarna. Dina armar. Släpp inte upp han. Det är lugnt. Tryck ner han i magen. Ja, exakt. Bra, Sebbe. Rak i ryggen. Upp. Du vill inte vara där nere. Jättebra, Filip. Och så rör på dig. Kom igen, rör dig. Vi har nu. Magen. Där ja. Tight. In med armbågarna. Filip, så jobba på hennes armar. Upp Sebbe. Filip, få bort hans arm från din hals. Se upp, håll den tight där, Sebbe. Börja igen från höften där ja. Det är lugnt. Då är det sista, Filip. Så kör vi sista ösen. Kom igen, Sebbe. Så snurrar du runt han har ingenting. Akta armen. Men Filip. Ja, bra. Fortsätt. Hoppa igen. Snurra, flippa. Det är lugnt. Få in det benet på insidan. Kom igen, Filip. Och så flippar du. Få tag om hans arm på vänstersidan. Det är lugnt. Kom igen, Filip. Jättebra. Kom igen. Och så flippar han nu. Var flippar du? Ja, från höften och ställ dig upp. Det är lugnt. That's it.